Inkast Norrköping, Eugene Harris. Till Blakes. Går en rescreen av Kjellbom. Driver väldigt enkelt ner i mitten. Mindre lyckat försvara av Oskar Holm igen. Bra spelat av Sjöberg till Kjellbom som missar. Tar dock egen retur och dunkar i två nya poäng. Som attackerar hela vägen och får inte i den där bollen. Och Södertälje kommer i full fart. Men Alexander Lindqvist som tar sig in i mitten och löper. Fram med närmsta stora spelare igen så att Kjellbom inte ska få den här mismatchen som Norrköping är så duktiga på att utnyttja och leta efter. Nu prövar kors i taket Aaron Andersson utifrån. Det kanske han ska göra mer. Det var ett fint skott. Som inte är så lik. Vi är ju bortskämda med hans prestationer tidigare säsonger i ligan. Här får han dock en fin passning som han stoppar i om Martin Palmblad. Viktiga poäng för Södertälje. Ut i Södertälje försvar, blir det stillastående, men Djidob hittar den där positionen djupt igen. Hittar ut till Sjöberg som kan skjuta treer. Har prövat tidigare idag med mindre lycka den här gången i den här jämna matchen. Med lite drygt två minuter kvar av den tredje kvarten. Sjöbergs första poäng faktiskt. Ramstedt. Ja, han är inte stark i den där situationen, men har återigen, han attackerar i alla fall. Norrköping tar offensivet ur, sätter upp igen. Men Harris, som fortfarande inte har gjort poäng, prövar en trea när Lindqvist ramlar. Då får han den där lilla extra halva sekunden. Kjellbom har en fight. Skott utifrån Jonell Smith, sätter en trea. Med 14 sekunder kvar var det då. 7 poäng upp, bråttom med skjuta igen. Palmblad tar en ny trea. Som man sätter och Adnan Shakhtar omedelbart. En ny timeout. Det är klart de här 1,4 sekunderna, vilket man gör där, lämnar den till Eugene Harris. Och Norrköping Dolphins vinner med 79 mot 73.